Hej allihopa välkomna tillbaka till en ny video. Vi är tillbaka hos tjejerna på universitetet. Eh, Okej, okay, så de sitter och skriver lite i dagbok. De gör sina läxor och sånt. Eh, det är lördag. Eh, så imorgon så har vi gjort att... Eh, jag gjort ett litet event. Typ där de ska ha lite study session. Eh, så att de har en del vänner som kommer över och kommer liksom studera med dem. Eh, och ja, så jag har börjat lägga in lite helgdagar. Liksom, så att på, eh, på måndag så har de internationella bakdagen. Där har vi skrivit lite fel. Eh, så. Eh, till helgen så har vi studentgrillning och universitetsparty på lördag. Så att vi får in lite mer eh, liksom event i huset och sådana saker. Så får vi se hur mycket det krockar med deras eh, liksom, lektioner och sånt. Eh, okay, så att... Okej, Ja, men jag har precis skrivit in sig på en ny eh, skoltermin. Där hon behöver fokusera på författande, forskning och debatt. Eh, och, vi, eh, och Målet jag vill är att vi ska ta reda på vilka är hennes eh, fotbolls eh, lag, äh, lagkamrater. För att jag vet inte. Om vi kanske går in så här, öppnar kolla här. och kollar här. Rumskompis står det där. Då kanske vi kan typ, se vilka som är hennes Eh, lagkamrater. Jag vet inte. Lagkamrater har vi en. Så vi har Ira, som vi bjuder av henne. Eh, Okej. Okay. Så Vi ska se om vi hittar fler. För vi behöver hitta fler, två stycken som är hennes lagkamrater så att hon kan eh, bli, försöka bli lite vän med dem. Sen vet vi att Ami har lite svårt att eh, bli vänner med eh, med personer eh, eftersom att hon är väldigt krävande person. Där har vi en till. Anja. Okej, okay. så bjud in dem när du är klar med dina läxor. Eh, så att du kan försöka bli vän med dem. För hon behöver bli det för att komma liksom, högre upp i, liksom, fotboll, i, liksom, i laget. För att Jag antar att tränare eller liksom, coachen försöker, liksom, kräver att typ, se att hon faktiskt är en lagspelare och att hon inte bara är där för sig själv. Typ. Uh. Okej så Iris har sex dagar kvar också så hon har också precis börjat en ny termin i drama. Hon behöver öva på komedin och träning. Iris behöver uppleva tre första kyssar så vi behöver hitta lite, typ såhär, kolla om vi kan hitta några som kanske skulle passa där. Hon är ju väldigt liksom, intresserad av Fetchu och... Eh, men hon har, inte, har hon inte haft sin första kyss med Jo. Jag vet inte. Men så de har ju, alltså egentligen officiellt så står det att eh, han är hennes pojkvän. Ni ser de har djup förbindelse. Djupt förälskad, förälskad. Men samtidigt så är Iris så att hon är ändå här på universitetet. Hon vill ändå liksom utforska. hon är där hon liksom, varför hon ville. Hon var inte här just för studien och sånt. Eh, för att hon vill ju ändå liksom bli någonting inom det, det är liksom... <laughs> Alltså vad, vad händer? Är det typ någon jävla kärleksförklaring? Hon kommer och blåsa en kyss och börjar spela typ kärlekslåt. Vadå? De har väl ingen kärlek? <laughs> jag, jag vet inte alls vad som händer. Nu är ju sage. Ja, Prata med din mamma lite bara. att jag ska bara ta samtal från min mamma här. För hon verkar gilla det. Jag tänker typ att Iris är verkligen här. Vi pratar om att utforska grejer liksom. Okej okay, så att eh, Ammis lagkamrater har kommit hit. Amis pappa är här. Uh -huh. Vad gör du här? Pappa du behöver inte komma hit och titta på vad jag, liksom, hur det går för mig och sånt. Okej okay, så umgås lite med dina eh, vänner. Diskutera fotbollsstrategier. Alltså jag hade önskat typ så att hon kunde typ så övertala sig själv. Att typ, typ att nu är vi vänner. För det är ungefär så hon hade, hon hade kunnat övertala att göra uppgifter. Det hade, kunnat, typ, hade hon börjat göra det så hade liksom hon verkligen kunnat eh, Då hade hon verkligen kunnat eh, göra sk liksom, eh, skol, eh, skolan mycket enklare om hon hade folk som gjorde. Hon kanske skulle fått sina typ roommates att göra det. Alltså jag hade velat nästan, typ, så här, Ami, att hon hade typ, sina minions typ, som gjorde allting åt henne. Så att vem vet, om eh, vi kanske har en potentiell eh, minion här liksom. Som kommer avguda Ami. Eh, men att eh, Som Ami håller liksom, lite på avstånd. Eh, Okej, okay, så se om... Eh, kan vi fråga henne vad hon pluggar? Fråga vad hon studerar. Okej okay. Så hon har väldigt mycket ögonskugga. Jag kan tänka mig typ att Anja typ är Kanske är rätt ny, typ så att hon har inte så mycket vänner. Så att jag tror vi har att en av våra roommates faktiskt flyttar ut. Eh, så låt oss se. Så, ska vi testa? Se. Vi bara för att se om hon är möjlig. Gör uppgifter till eh, stolthet presentation, liksom. Se presentation. Hon har hon fått veta att eh, datavetenskap... Okej, okay, du har egentligen inte så mycket kunskap. Frågan är om hon kan göra bra men vi ser, så att om hon övertalar henne. Vi ska se. Hon gör hennes uppgift! Lyckades vi? Och då, så hon kommer göra hennes uppgifter framöver? Jag vet inte varför våran... Så, tog hon våran bok? Nej, där är våran. Okej, okay, så Amis uppgifter är klara. Okej okay, så prata lite med henne. Så jag tänker att jag hade velat typ göra typ att, alltså jag vet att hon har väldigt många grupper just nu. Men eh, vi ska se minions. Jo klubba, bjud in till minions. Okej okay, så bjud in henne till minions. Sådär. Så vi startar den. Eh, hon har sin första lilla minion som hon behöver liksom. Eh, hon behöver bli vän med henne ändå. Eh, för att liksom eh, för fotbollslaget liksom. Okej okay, så vi bjuder även in vår andra lagkompis äh, till äh, Minion. Som är Minion. Jag tänker att vi senare kommer ge dem makeovers men vi, vi väntar lite med det. För att, tänk att hon kommer liksom behöva först och främst se typ så att hon äh, äh, faktiskt platsar in. Så hon behöver bli vän med båda två. Äh, så vi ska se hur äh, deras relation.. Är hon vän med någon av dem? Bekant. Och bekant, okej. Okay. Okej okay, så hon har nu blivit vän med båda två. Eh, så hon har sina, de har fått en hel del poäng nu av att de bara står och liksom umgås. Eh, de dricker även kaffe för en del av vad de ska göra. Eh, så jag tänker att hon liksom skickar hem dem. Okej, okay, vi har gjort det vi ska. Kan hon övertala henne att göra den andra? Okej så hon inte övertala att alltid göra den utan att hon kan bara övertala liksom, om, hon, om den liksom behövs göras. Okej så hon har få sig två minions. Eh, som jag tänker liksom, i mitt huvud så typ är de ändå avgudar och de hört att hon, hon fick väldigt bra rykten nu när de blev vänner. Eh, så. Eh, men prata klart med henne och sen så gå på toaletten för du har fotbollsträning om en eh, timme. Så. Fråga bara här, Jag vill att du gör mina uppgifter eh, den här veckan. Okej, okay, men nu var de redan gjorda. Då vet jag att vi kommer senare kunna typ, så ringa över dem och att de gör det. Min granne säger att romantikfestivalen är bra ställe för folk. Ska vi kolla om han har rätt? V Vem är du? Nej? Okej. Okay. Iris är jättetrött så att jag vill bara att du typ, så här, lägger oss och sover en stund. Så att, eh, Jag tänker att du kan typ så här, presentera dig ändå för liksom hennes minions. Eh, Okej. Okay. Så, kan du gå på toaletten så du inte går till fotbollsträningen jättekissnödig? Men va? Vad är det med att du gör romantisk för... Oh, Okej. Okay. Och du gick inte på toaletten innan? Okej. Okay. Oh, Okej. Okay. Så att du kan eh, spela energiskt bara för att du... Vi vill att du ska komma högre upp nu. Du har dock inte jonglerat med boll innan. Okej. Okay. Så eh, sluta med att vara flörtig med allt och alla. Okej, okay, så gå upp och lägg dig och sov. Okej? Okay? Så väntar vi på att Ami kommer tillbaka från sin fotbollsträning. Ami, Seger! Amis lag gjorde en lysande insats och vann fotbollsmatchen. Varför fick inte hon... Okej. Okay. Så vi behöver att, eh, att du behöver jonglera lite med din eh, fotboll. Eh, så att du... Eh... Så hon är jätteladdad i alla fall från att hon gjorde mål. Ja. Ah! Okej, okay, så... Eh... Träna, gör lite fotbollsträning. Vi ska se, när har vi nästa typ debatt? Eh, om tre dagar, okej okay, okej. Okay. Så vi har lite grejer vi behöver göra innan för att hon ska komma högre upp inom debatten. Hon tränar lite fotboll nu. Eh, Iris har varit jätteflörtig som vanligt. skriver sin dagbok. Jag skickade upp att hon skulle eh, skriva terminsuppgiften. För imorgon så kommer vi när vi har vår study group, så kommer vi kolla om vi kan hitta någon som eh, hon kanske kan börja vara lite flörtig med helt enkelt. Eh, okay, har vi hummer? Vi är studenter men vi har hummer bara liggandes. Kan vi, kan vi lägga in detta i kylen? All mat kommer annars bli dålig. Alltså, folk bara typ, såhär, gör mat och så är den där. Uh, Okej. Okay. Så Ami, vi ska se om du är klar. Du är snart klar med din uh, fotboll. Uh, Okej. Okay. Så ska vi se. Så Sen så tänker jag att hon kan... Uh... Hon har inte ens börjat sin studentvecka än. Så jag tänker att sen så... Okej okay, vad är det här? Det ligger en massa äckligt grejer här. Kan du bli klar med din... Okej okay, du är färdig. Så, eh, kan du slänga... Eh, Okej, okay, inte lägga i katalogen. Nej tack. Eh, kasta bort den och sen så ta en snabb dusch. Eh, Okej, okay, så vi ska se. Så Hon sitter och skriver sin uppsats. Vi ska se. Har du, du hade inga fler uppgifter att göra. Jag tänker att du eh, kommer upp också och skriver... Okej, okay, du har två uppsatser du behöver skriva. Okay, så Börja skriva en av uppsatserna. Så... Eh, så jag vet inte om vad vi har att studera imorgon. Då kanske man bara kan typ så öva på debatten eller någonting. Om de inte har några uppgifter. Eh, men jag försöker få de här gjorda liksom så att det inte blir att de hamnar efter för mycket. Eh, så att de inte får oss F som Ami fick sist. Okay, så jag ser att båda två är lediga typ i två-tre dagar så att vi hade verkligen kunnat se till att typ hitta på eh, lite mer grej Så att egentligen så skulle vi ha bakt Vi har study, vi har bakdag. På tisdag så hade vi kanske kunnat lägga till någon helgdag. Uh, vad tänker vi att vi skulle göra för något då? Eller skulle vi bara ha evenemang kanske? Vi skulle kanske typ satt... Uh, vi ska se om vi kan ha typ någon maskerad kanske? Uh, vi ska se. Finns det någon maskerad eller någonting? Okej, okay, men jag tänker att vi skulle kunna ta till typ, universitetsfest. Uh, så att vi låter dem festa lite grann. Uh, se vilka vi ska bjuda. Uh, vi ska se. Jag bara tänker att vi bjuder några stycken. Uh, vi behöver dock träffa lite nytt folk. Uh, Okej. Okay. Så jag tänker jag, skulle vi kanske inte ha det hemma hos oss? Eller skulle vi ha till? Tänker, för till? Vi har redan en bokad i vårt så jag tänker att vi kanske skulle ha det typ i... Eh, typ i baren som finns. Så där. Så vi har lite mer uppbokat så de faktiskt kan göra framöver nu. Jag tänker att de här lediga kan typ säga Ami kan fokusera på att gå eh, på lite gästföreläsningar yes och sådana saker. Okej okay, så klockan är, och de har suttit till kvart i fyra. Så jag tänker skicka jag skickar tjejerna till sängs och sen så eh, kommer vi senare under dagen ha lite. Vi vid 17.00 kommer vi ha lite study eh, session. Jag kommer inte ihåg vilka vi är björd. Utan jag tror jag bara bjöd in liksom vännerna men så jag tänkte att man kanske kan bjuda in folk utöver och sånt. Men vi får se. Jag vet inte hur mycket vi har att studera eller vad, vad liksom det kommer upp att de behöver göra. Men vi får se lite grann. Uh, okay. så, uh, Ami är vaken. Uh, kan du komma upp och typ städa detta? Gör, eller, Ni har en massa mat. Börja äta lite. Uh, Iris kan också uh, äta lite mat. Och Efter det så tänker jag att ut och uh, jogga lite grann. Även att Ami skulle göra det. För att Ami gör det väl bara för liksom allmänt eh, för fotbollen. Iris gör det väl mer för att hon måste komma liksom eh, få upp skillsen om liksom eh, träning och sånt nu under tiden hon har den här liksom eh, lektionen och sånt. Okej, okay, så Alla dina rumkomster, har betalt hyran fick 359 av varje rumskompis. Okej, okay. men som sagt jag tror nu på att vi har eh, vi har bara tre stycken så vi kan skaffa en till rumskompis. Okej okay, så vi har lite poäng just för Studenthuset så jag tänker att vi skulle se vad vi kan... Vi behöver ta bort Cecilia från den. Kan man ta bort på något sätt? Vi behöver ta bort Cecilia för att hon flyttade ut. Så vi har plats för en ny. Vi ska se vad vi kan skaffa lite poäng. Vi har en populär klubb. Eh, se vad vi får för bonus. Eh, kanske vi skulle ha typ av forskning och debatt bonus. Eh, tänker jag. Undrar om den här är alla hemuppgifter också eller bara läxor? Starkare fokuserat. Så. Okej. Okay. Så... Nu kommer klubbträffarna gå bättre. Eh, jag vill se om vi kan åka iväg att Ami kan gå på någon gästförlösning. Yes och så tänker jag att Iris då bara kan slänga i sig mat och sen så åker vi iväg innan vi har våran... Eh, innan vi har våran study group. Liksom. Jag tänker att Ami kommer starta en liksom, gruppträff med sina minions. Upp med att hon ser till att sina minions är i närheten. Liksom. Vi ska se om vi kan gå på gästförläsning. Yes Kom tillbaka mellan 17 och 19. Varför kan vi aldrig bara få gå... Eh, Okej. Okay. När här så kan vi väl se, vi kan väl kanske öva på lite debatt typ. Eh, så eh, debattera ämne eh, med eh, Anja. Okej okay, så Iris, vi ska se vad du ska göra. Okej okay, chatta, använd kanske den här och ska dela lite bilder. Eh, sociala media. Hon vill ju ändå som sagt vara inom eh, de sociala medier eh, är det sociala media senare. ändå okay. och så tänker jag att vi ska kolla lite om du kan gå runt och typ så här, träffa någon ny kanske. Hon så du typ gespar med hon dammar på göra. Vi ska se vem av dem som vinner. Det är nästan att typ, jag kan tänka mig att hon inte blir glad om eh, hennes minion vinner över på en debatt. Ja vi vann. Alltså jag förstod nästan det. Jag förstod nästan det. Okej, okay, så Ami äh, sätter sig och typ äh, forskar. Äh, forska om äh, forskningsmetodlärare. Vad är hon för... Hon är nästan sex inom äh, debatterna. Äh, så hon behöver få upp det och få in sin uppsats. Hon behöver även över på författare. Vad har du inom författare? Fem. Så jag vet inte hur högt du behöver ha för att få liksom ett bra betyg inom det. Eller om det handlar mer om hur mycket du utvecklar under tiden du är. Eh, men jag låter henne forska i alla fall. Eh, och sen även sen efter typ, du över på debatt. Eh, så okej, okay, vi ska se. Iris sitter och äter. Vi ska se om vi hittar någon. Det verkar vara lite tomt på folk. Var, hur ser det ut här nere? Här har vi inte någon heller. Okej, okay, så jag tänker att hon kanske ringer över. Eh, vad heter han? Jo, jag vet inte om... Eh... Okej. Okay. Motpappa varför kan vi inte bjuda in? Jaha, det är för att hon har en eh, klubbträff igång tror jag. jag Avsluta den. Och sen så se om du kan ringa över honom. Nej hon kan åka iväg men hon kan inte. Eh, I'm in forskningsdebatt 6. Nu slutför Ami universitetsprestationen och hennes uppsatser på rekordtid. Hon kan även bidra med kunskap på en yeah, forskningsmaskin. Okej. Okay. Oh, vi har kreativitetshyllning. Moralkåren har sin kreativitetshyllning. Okej okay, okej. Okay. Det är någonting som Iris kanske kan. Eh... Vi ska se vart, vart de är någonstans. Är det här? Eh... Okej okay, vi ska se. Sköt... Oh, hon kan sköta sondet. Okej okay, vart är de någonstans? Eh... Jag vet inte ens vart eh, fotbollsgrejerna är. Okej okay, så här. Eh, så vi ska se vart... Är de här hyllar eller är de ute på, i parken? För här är det ju väldigt tomt. Okej okay, så här kanske jag kommer. Okej okay, så so, eh, okay, vår roommate är med i den. Så eh, jag tänker jag att Iris kanske med, ber dem att gå med i moralkåren. Jag hoppas inte den krockar. Eh, Lite typ för att ha något eget och sen typ eh, att eh, liksom ha någonting som eh, ändå på ett sätt uppmuntrar Ammi så att hon kommer vara och heja på Ammi liksom. vi eh, börjar om en timme. Okej, okay, så vi kommer få göra detta snabbt och sen så eh, liksom kommer vi få be oss hem. Eh, så för att jag tänker att Iris typ säger att hon ser detta typ som en möjlighet att typ träffa fler personer. Och dels är det för att jag vill upptäcka, jag vill se lite vad alla de här eh, liksom, eh, deltagandet liksom, går ut på. Hon frågar sin ja liksom, ah, Kan inte du fixa in mig liksom, i den här? Vi ska se vad hon säger. Ja. Ah. Okej, okay, så kan du fixa in mig? Det har varit jättesnällt. Nu är Risma i Moralhöjarkåren. Eh, hon har fått en organisations officiella t-shirt och of affisch som välkomstpresent. Okej, okay, så vi ska se vad hon behöver göra här. Starta en lyckad ramsa tre gånger. Okej, okay, så hon går runt och hälsar lite på alla. Så eh, starta den, busa med rivalernas staty, sätt upp banderoller på rivalernas idrotts... Okej, okay, okej. Okay. Så hon har lite hon behöver göra eh, för att liksom, bli liksom, mer medlem här. Okej så de verkar hänga på att hon gör hejaramsan. Finns, kan man inte få typ så här en outfit för detta? Eh, Okej okay, är alla redo att börja? Okej okay, så vi börjar. Vi. Så vi får kolla mer på det sen men hon har fått in en liten fot i den Liksom i liksom, moralkoden. Jag tror jag tänker att hon har rätt mycket hon behöver typ bevisa eh, innan hon liksom är en bra medlem. och sånt. Utan att hon har bara har liksom fått in en liten fot i det hela. Okay, så vi har en massa folk här som har kommit för att eh, plugga med oss. Dock har vi inga läxor. Uh, men vi ska se. Uh, jag tänker att uh, Ami behöver. Okay, hon behöver inte alls göra sin debatt och det. Jag tänker att hon skulle i alla fall typ, uh, uh, utmana någon på lite debatt. Uh, och Jag tänker att Iris skulle göra lite ramsa, se vem som hänger på. För att hon tänker att hon skulle ändå vilja fokusera på det här. Men nej Karina det vill jag inte. Okej, okay, så att... Uh, hon har sin lilla pojkvän här som eh, verkar hänga på. Så folk är över. Det verkar inte vara som att någon studerar dock. Någon lagar mat. Och Detta är ju han som Ami debatterade mot. Kanske skulle jag att jag ah, Ami typ prata lite med honom efteråt. Typ så här, Fråga lite om typ... Eh, talk about classes. Eh, Okej, okay, Vi ska se vad han kan göra mer. Typ. Eh, missa inte att följa med på Instagram. Eh, Okej okay, vi ska se om vi kan göra mer. Eh, brag about grades. Ja oh, jag har så himla bra betyg nu. Okej okay, så, eh, okay, så hon behöver starta en lyckad oh, skolhejaramsa en gång till. Så Jag försöker göra att hon gör det lite hos, me mellan olika. Liksom. Okay, så Okej, Hon pratar lite med Joa. Eh, han verkar vara onyck Kommer du hit onyktrad? Eller jag tror det. Uh, okej okay, så so, direkt kanske var lite flörtig mot honom för du är, hon är passionerad. Så jag tänker att hon skulle bara allmänt liksom vara flörtig och sådär. Uh, dock så är det liksom fönster och han sitter här. Men jag tänker ändå liksom att hon skulle... Jag vet inte om ni hade en första kyss. Hade ni en första kyss? Jag vet inte om de hade en första kyss när de... Blev du blivit vän med honom? Har du inte varit vän med honom? Okej okay, så so, jag vet inte om de... Jo nej okej okay, okej okay, de har inte haft så hon kommer få sin första kyss. Alltså jag vill inte tänka mig typ, så att Iris är en dålig person utan jag vill bara tänka mig liksom, att hon eh, tycker det är kul att testa sig fram lite grann. Hon har varit väldigt typ, så här i hennes familj som har varit väldigt skötsam och sådana saker. Så... Och vem vet, hennes pappa var väl också sån här att han har ju skaffat massa barn och sånt. Så eh, hon gillar väl tanken liksom, att, eh, att få testa sig fram lite grann. Okej, så hon har upplevt sin första, äh, dess tre första kyssar. Har en stark romantisk relation med tre simmar samtidigt. Kyssa tio simmar! Så, tio simmar? Åh oh, herregud. Okej. Okay. Tio simmar. Okej okay, så det är morgon. Eh, Iris på väg och ska ta lite joggingtur. Eh, Ami eh, skriver en uppsats. Det är internationella bakdagen så att vi. Eh, vi ska se. Vid 15 så har vi en liten middagsbjudning där vi kommer bjuda över folk. Jag tänker att vi ska baka lite och sådana saker. Bara lite grann. Bara för att tjejerna ska göra något speciellt. Så jag tänker att de, jag låter att de gör sitt just nu. Kanske, vi har fått räkningar. Hur mycket är våra räkningar på? 4000. Vi behöver välja en ny rumskompis känner jag. Har vi någon som hon ändå är typ, vän med så vi kan välja. Vi kan välja att låta typ Anja flytta in. Det är ändå en, en av hennes roommates. Så jag tänkte, varför inte? Eh, Iris är på väg. Eh, eller på föreläsning. Okej okay, så middagsbjudningen startar snart. Så jag tänker att Ami håller på att baka lite. Jag tänker att även eh, Iris skulle baka lite grann. Eh, så att de har lite grejer att bjuda på. Vi behöver verkligen tömma skräpet. tjejen håller på att baka sig lite kakor i alla fall. Eh, så vi ska se. Eh, vi ska se. Middagsbjudningen börjar vid 15 tror jag. Okej okay, så Ami har gjort lite middags... Nu kör vi middags... Eh, lite kakor. Dekorera dem kanske. Så Hon har klarat den inter internationella bakdagen. Så vi ska se. Åh eh, vi oh, på sig finkläder och grejer. Okej. Okay. Vi har... Eh, Okej okay, så vi har folk från eh, Iris. Eh, S liksom moral höjar kår här. Så jag tänker att Iris sen kanske kommer kunna typ så här starta en ramsa och sånt. Då var de ändå här. Okej okay, så Iris bror är här igen. Alltså. Han bara glider in och känner att jag är här igen. Alltså du går inte ens du, är tonåring. Du går inte här. Okej okay, så Ami håller på och jag vet inte vad, vad lagar du för någonting? Tofu-tacos? Tacos? tacos? Okej. Okay. Och även deras kusin, eh, vad heter hon? Louise är här. Så Louise har anlänt också. Så alla tonår är bara “Vi hört att ni bakar! Hej hej!” Okej, okay, så tjejerna håller på och kämpar i eh, köket i alla fall. Ami har visst... Oj, hon har lite, fått lite finnar och sånt. Så jag tänker att... Eh, se om du kanske typ så här kan... Eh, skincare. Eh, typ så här, Vi ska se. Gör en daily treatment. Fortsätt sen med maten. Så Ami bara så här står här med typ, eh, riktigt typ så här Gucci eh, ansiktsmask och hon bara ropar alla varsågoda ta lite med medan jag gör maten. Eh, Okej okay, så Ami, du, eller Iris du skulle göra klart de här kakorna. Så, men hon har bakat klart och jag tror att även Iris snart har bakat klart. Okej. Okay. Den där ugnarna alltså. Så, eh, ropa alla till bords där. Ta lite, eh, lite tacos. Så låt alla bara äta. Okay, vi ska se vad, vi, vad du har på din. Du behöver starta en ramsa en gång till. Sen behöver vi åka iväg och göra detta någon dag. Eh, på debatten behöver du titta på nyhet. Men jag tänker att hon inte bryr sig så mycket. Hon är bara med i debatten. Liksom. Eh, okay. Va, vad är det med dig? Tackar för besöket. Eh, Okej. Okay. Iris sitter och åker, eh, pratar lite med sin lillebror. Var, var den där dålig? Nej den var utmärkt. Jag tror han inte tyckte om den. Så Ami drar iväg och spelar eh, lite fotboll. Okej, okay, så Ami blir befordrad till bänkvärmare. Snyggt. snyggt. Okej. Okay. Så Det hon behöver göra nu är att hon behöver... Okej, okay, så Hon behöver inte bli vän med flera fall. Så kom upp och lägg dig och sov. Hon behöver studera eller diskutera Så hon har fått... Jag tror hon skulle ha fått en bok typ. Men okay. Så hon mår inte alls bra. Hon har typ feber och sådana saker. Och Vi ska se Iris. Du är också trött så jag tänker att, eh, att det kommer liksom låta er gå och lägga er. Men Ami har i alla fall kommit till en högre nivå innan det gäller fotbollsspelare. Eh, och, eh, Iris har ju gått med då i eh, moralhöjarkåren. Där, lite bara för att få möjlighet att träffa liksom, andra personer. Jag tänker att varken i debatten eller i moralhöjarkåren är det något hon kommer sikta på att hon kommer bli, måste bli jättehögt upp i. Utan det är något hon, hon tycker det är kul att träffa personer i alla fall. Hon, kommer, liksom, hon hade gärna gått med i typ, såhär, flera sådana här typ, grupper. Allt sånt där. Eh, så det är allt för idag i alla fall. Hoppas ni har tyckt det varit lite rörigt. Lite, såhär, eh, liksom hux överallt. Men jag hoppas ni ändå tyckte det är kul eh, att se hur de utvecklas inom, inom universitetet. För att sen kunna avgöra vilka de vill vara eh, framöver efter den här tiden. Så eh, om ni gillar videon så glöm inte att likea och glöm inte att prenumerera om ni inte redan gör det. Och så får ni ha det jättebra till nästa video. Ha då bra!